Välkommen till denna video. Idag är det andra advent och andra ljuset vi tänt. Och idag ska jag göra en topp 10 saker du måste göra innan julen är slut video. Så låt oss börja. Nummer 1. Öppna luckor i adventskalendern. Nummer 2. Sjunga julsånger. Nummer 3. Baka pepparkakor och äta upp dem. Nummer 4. Tända ett ljus. Nummer 5. Se på Kalle Ankas jul. Då måste jag plåta.